Integritet för mig, det är att när jag kommer ut till en kund i ett projekt, att jag har den kunskap med mig som krävs i det här projektet. Och att kunden känner att han får det förtroende och kan lita på att jag löser hans problem. Viktigt är också att kunden känner att han kan lita på att vi inte för känslig information vidare till tredje part. Ibland försöker kunden påverka vårt resultat, att det ska vara något annat än vad vi har sagt. Men vi får aldrig låta oss påverkas, utan vi har ju vår kunskap och måste hålla på vår integritet. Polygon har als österreichisches Unternehmen einen sehr hohen moralischen Anspruch. Ehrlichkeit gegenüber dem Kunden und unseren Mitarbeitern ist einer der Grundbausteine unseres Unternehmens und wir arbeiten in dieser Richtung auch sehr streng mit unserer Konzernmutter zusammen, die also hier auch ganz genaue Vorstellungen und Vorgaben in Bezug auf Ethik und Ehrlichkeit hat. So, då ringde jag till damen här och hon är så klart på väg från Gardermoen hem igen, för det var ju meningen vi skulle vara färdiga. Och vi fick ju prata med henne, men det gick så bra så. Och så var det ju då en vecka, två veckors extra jobbing. Men damen här, hon var ju jätteförnöjd. Så kom hon till mig och så sa hon: Elin, vet du vad en påskegave är för någonting? Ja, så vi har ju påskeägg i Sverige, för det här var under påsk då. Och ja, men då vet du, jag har tagit ut 500 kronor åt dig i Sverige. Så det är svenska kronor. Så det kan du glömma. Vi har inte lov att ta emot något. Jo, du ska ha. Nej, sa jag. Och hon stoppar pengarna i arbetsbyxorna på mig. Och jag stoppar dem tillbaka i hennes väska. Och vi höll på sån hela dagen. Ja, men vad gör vi då då? Nej, så vi kan väl kramas då. Så då kramas vi. Och så hon var kämpeförnöjd. Och vi var färdig då. Det tog ju 2 veckor längre än vad vi hade trott. Men det var en jättefin upplevelse och en jättegullig gammal dam då, som vi fick hjälpa.